Hej och välkomna till Alexandras hörna, eller Kvinnor och hälsa. 1,6 och 2,6 program om förstås allt som rör vår hälsa, inte minst inspiration. Och vem kan vara mer inspirerande än Solveig Ternström? Ja, det tycker jag verkligen. Vad roligt att se dig. Vi får inspirera varandra. Det får vi göra. Det är det som är det roliga. Det har vi alltid gjort. Ja, precis. Du har precis kommit tillbaka, berättar du för mig, från en turné. Ja. Berätta, vad har du gjort? Vad har du varit? Ja, vi kallar den för Solveigs Värmlandssalong. Mm-hmm. Och det är en liten variant utav, som du vet, vi började ju med salonger 1,6. Ja, och Solveigs salong, det var ju faktiskt via 1,6 miljoner klubben. Ja, det med salongen hade betydelse. Och vi träffades ju då när vi hyrde ju arbetsrum. Mm-hmm. Och jag hade ett så fint arbetsrum. Ja, verkligen. På Östermalmsgatan. Ja. Och där hade jag en guldspegel. Mm. Jag fick en guldspegel av någon människa som var så söt. Och, nu ska du väl ha en guldspegel och ska göra salong. Ja visst ska vi ha det. Den har ni här nu. Är det den? Ja det är den. Oj, oj, oj. Så den förpliktigar den, Alexandra. Ja. En guldsalong, då är det en salong. Ja, absolut. Men sen så tänkte jag det att eftersom jag är väldigt mycket i Värmland och är ursprungligen ifrån Värmland. Kom alltså till Stockholm när jag var 20 år. Och skulle börja läsa historia och så blev det teaterhistoria och så kom jag in på Dramatiska teatern och sen var jag där då i 49 år. Och sen blev så gammal är jag. Nej, det är inte möjligt. Det tror vi inte. Men när vi tänker på allt du har gjort så förstår vi att du har ju faktiskt funnits ett tag. Ja, jag har funnits ett tag. Jag kommer så väl ihåg när du spelade en av de senaste pjäserna i alla fall på Dramaten som jag såg, så var det ju då Farmor och vår Herre. Som du ju gjorde så otroligt underbart fint. Och sen så tänker jag på dina tv-serier. Och jag menar dels Svenska hjärtan förstås. Ja. Och sen så kom ju Om ett hjärta. Mycket hjärta i ditt liv. Mycket hjärta. Ja, och det var ju verkligen ni som inspirerade 1,6 miljoner och inte minst då vår fantastiska professor. Mm. Karin Schenk-Gustafsson. Yes, Karin. Och när man fick veta den historien och hur problematiskt det har varit för de kvinnliga läkarna att få arbeta med kvinnohjärtan så låg det ju som en stor, fantastisk, dramatisk berättelse. Och så är de ett hjärta. Ja. Och det var ju tack vare 1,6 och Karin och alla de här. Och den har ju för inte så länge sedan visats på SVT Play igen. Ja. Och vi hoppas att SVT lyfter fram den igen så den kan gå i repris. Det är många som har sett den, jag vet det. Ja, ja. Vi också får faktiskt mejl om ifrån medlemmar som skriver om den här. Bra. Eftersom kvinnohjärtat är ju en av de väsentliga frågorna som vi fortsätter att arbeta med i föreningen. Eftersom det fortsatt är främsta dödsorsaken för kvinnan, 45 plus, och även mannen. Men i det här fallet så är då kvinnans hjärta inte beforskat tillräckligt och vi har inte tillräcklig kunskap. Nåväl, nu ska det handla om dig. Ja, men det var verkligen det, för det var ju det som var så fantastiskt dramatiskt. Mm. Just genom att en kvinnlig professor då, som Karin i det här fallet, som hade svårt att få arbeta med de här frågorna. Ja, så det liksom började vi ju gräva i och jag tror att vi fick igång det. För er som inte har sett serien så vill jag bara säga gör det, Om ett hjärta, som är tre delar, inte sant? Jag tror att det är tre delar. Ja. Och det handlar som sagt om kardiologi och det om kvinnliga läkare och deras arbete för att få driva den här frågan med genusperspektiv när det kommer till hjärtforskning, att det har betydelse. Ja. Och då började det faktiskt med att när vi hade haft ett stort möte på där vi brukar ha Oscars. På Oscars. Och där var ju hela salongen full med kvinnor. Ja, visst. Och var intresserad, tänkte jag, men herregud, de måste ju ha samma problem som jag. För då var det ju faktiskt så att man hade problem med sin gamla mamma. Ja. Som ingen brydde sig om. Nej. Och ingen tog hand om. Nej. Och sen då, så de döttrar som måste ta hand om sina mammor och måste jobba och måste göra allting. Mm. Och det kände man ju igen sig i. Och så blev det då den här tv-serien. Mm. Och inte minst så satte vi ju igång med det här. Ja.
det gjorde vi. För vården och omsorgen och ja, problemen kring, ja, tyvärr det här med att äldreomsorgen, äldrevården är ju inte vad den kunde vara, även om det finns många goda exempel idag. Fler än då, när din mamma var dålig. Mm. Och även min mamma var ju dålig när hon gick bort. Men det är ju bättre idag, men fortfarande inte alls tillräckligt. Mycket kvar. Du märker ju nu på löpsedlarna, och så står det ju att de äldre får inte någon mat. Nej. Det är ju fortfarande. Ja, det är hemskt. Vi måste ju liksom sätta igång igen, tror jag. Ja, nej, men vi gör vi måste inte ju få mat, de här människorna. Ja, men det är klart. Och inte bara mat, utan också kärlek, omsorg, och tid. Ja. För det är ju så att ofta, som vi vet, jag menar, säg att du har hemtjänst. Så kommer hemtjänsten, de stannar 10 minuter. Mm. Och på de 10 minuterna där ska de hinna göra allt som den här äldre, gamla kvinnan oftast då behöver hjälp med. Och så tittar jag på klockan, då blir den äldre givetvis stressad. Absolut. Och så kan man ju inte äta, det blir ju tvärstopp. Ja, ät precis. Nu, sen ska vi duscha eller tvärtom. Och så, nej, jag vill inte duscha. Nej. Det är klart, allt knyter sig. Allt knyter sig, och det är ju inte bara de gamla, utan det är ju också den här personal, det vet vi. Ja, det är sin personal. Vi hade ju ett stort samarbete med kommunalarbetarförbundet. Just med tanke på detta, hur alla dessa människor som ska vårda och har några minuter på varje människa. Mm. Och de ska gå efter en klocka, så ska de göra allt det här. Ja, men det är ju fullständigt sinnessjukt. Ja, visst. De blir stressade och de blir så det är ju ett elände både för den yngre arbetande kvinnan och den äldre. Ja, klokt, för det är oftast kvinnor som blir drabbade här nu. Ja. Nu kanske många tänker, ja men vi män då? Ja, men faktum är ju att det är kvinnorna, de blir ju äldre än männen. Ja. Så de tar ju hand om männen. Ja. Och sen är det ingen som tar hand om kvinnorna. Nej, det är riktigt. Och dessutom så är det ju fler kvinnor som arbetar inom vården och omsorgen än män. Åtminstone på den nivån så att säga, som vi nu talar om. Så det är alltså riktigt att det är problem inte bara för den äldre utan också för dessa som arbetar i vården. Och det är vi mycket, mycket, mycket upprörda över. Ja, det. Och det här vill vi ta tag i ännu mer och ska fortsätta med. Inte minst i Almedalen. Nu har vi inte hunnit tala Almedalen precis, ännu. Då ska vi verkligen röja där, tycker du inte det? Jo, det ska vi göra. Och så börjar jag ta tag i kommunalarbetarförbundet igen. Ja. Det måste vi ju göra, för det har vi ju haft och jag tycker det har varit ett fint samarbete. Mycket vi har gjort tidigare, så jag hoppas att vi kan fortsätta ha det. Ska vi göra. Men Solveig, tillbaka till dig. Mm. Det vi precis har haft nöjet att visa, det är ju en kortfilm för er som inte känner till det här. Det är en hemlighet egentligen, därför att den får inte visas officiellt. Nej, det får den inte göra. För att den ska vara med i Göteborgs filmfestival. Yes. Men vi hade en visning här i Stockholm och vi hade möjlighet att få visa filmen. Men berätta nu om filmen. Vad är det för film det här? Ja, det är inte Svenska hjärtan. Det är inte på det sättet. Utan det här är en mycket speciell... Ja, den... Alltså jag vet inte vad... Det är ju så att när jag kommer på någonting så bara dyker det upp som bilder för mig. Och i det här fallet var det bilder. Och det var två kvinnor som jag ser komma, gamla kvinnor. Mm. Som kommer med en rullstol. Jaha. Och långt, långt, långt bort, borta i väg, på en väg som är helt ensam gammal väg, grusväg och skog, ingenting annat än denna. Och jag ser långt, långt borta i horisonten så ser jag två stycken kvinnor som går och drar på den där rullstolen som är fullastad med saker. Och jag tänkte, men vad är detta? Varför kan jag inte få bort den här bilden ur skallen? Jag bara såg den där bilden. Och de kom närmare och närmare och närmare då kameran förmodligen som står där och ska ta tag i det där. Ja. Och jag tänkte, men det här, vad är det här för någonting? Jag får såna där bilder ibland för mig. Mm-hmm. Och sen fortsätter och sen tänkte jag, ja men det är ju jag och Filippa som går där. Två äldre kvinnor, Fili, så är min gamla skådespelarkamrat från Dramatiska teatern. Vi kom in samtidigt på Dramatens elevskola. Där går vi i några konstiga hattar. I hattar också? Visst, det är klart det ska vara hattar. Där går vi i hattar och så ser man dem gå där och drar och går upp för en backe. Och jag tänkte, vad ska det bli av detta? Ja, det blev en film. Det blev en liten film. Mm. Ja. Och den är ju naturligtvis, den är väldigt
det är ingen realistisk film. Det kan man inte säga riktigt att det är. Det är som en dröm på något ja, sätt. Ja, det är det faktiskt. Det är nästan som en dröm. Mm. Och jag tänkte kanske till och med att man slutet skulle kunna ha varit att de vaknade upp någonstans på ett äldreboende. Vad har jag drömt om? Men det kan nästan ju... sådär. Men jag ska inte börja. Men det börjar med det och sen så händer det saker i den här historien. Mm. Men jag är ju väldigt förtjust i det här vad heter det? Surrealistiska. Ja. Jag tycker om det. Mm-hmm. Jag vill gå över verkligheten. Jag vill hitta på som en saga helt enkelt. Mm. Jo, men att du är mycket för sagor, det är ja, klart. Ja. Är man från Värmland så här? Ja, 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 men det är ju en väldigt, det kanske är en belastning, inte vet jag. Men, men det är klart att där är man ju inte så verklighetstrogen. Nej, just det. Men vad ska det bli av det här, har du tänkt? Jo, och sen så, den här bilden då, så blev jag, och så skrev jag ett manus i en väldigt flygande fläng. Mm. För så händer det ju ibland att jag skriver ju en manus och så blir det, kan det bli någonting. Men det finns ju saker som inte har blivit också. Men i det här fallet då så har jag ju ett barnbarn som gick på filmskola och höll på med film. Och jag tänkte, ja men varför kan inte, han är inte viking. Om inte viking kan inte han komma och göra och så frågade jag Fili, vill du komma så gör vi någonting och så Tommy skaffar en rullstol och så drar vi igång och så gick vi ut i skogen på vägen där och började röja och viking är ju en mycket duktig pojke faktiskt, han är ambitiös, han har fantasi, han noggrann, det måste man vara när man filmar och han ställde upp på galenskaperna, för det är ju en fullständigt galen historia. Man måste ju få vara galen. Absolut, man, det behöver vi. Gärna, ja, men det behöver vi. Så det är två galna fruntimmer som drar iväg på en skogsväg och där händer saker. Där möter de mycket märkliga saker. Mm. Naturligtvis i Värmland. Mm. Men du, den här traditionen, jag tänkte lite så här, Thelma & Louise, de här tjejerna som det var film om. Ja. Och sen tänker jag på din dotter Paula, som då är fri att flyga. Ja. Det är också två flickor, två kvinnor. Ja. Alltså det går som det finns någon röd tråd här. Det är väl... Men det är ju samspelet mellan kvinnorna, inte sant? Jo. Och sen det du säger, det surrealistiska, eller det här att man låter fantasin... finnas med. Ja, absolut. På något vis. Och jag menar, man ska ju veta det när man går och sätter sig och tittar på. Man ser det som en saga, så inte man tar upp det som någon slags realistisk historia, utan det är ju någonting. Men det är ju känslor hela tiden. Och de här två kvinnorna som hela tiden blir ju tröttare och tröttare. För man kan ju inte vara två stycken i en rullstol. Nej. Utan någon måste ju få sitta där ibland och någon måste dra. Ja. Och du vet, det är en slags dramatik i det också. Och sen så finns det ju inte en jädrans människa de möter. De möter ingen. Och då skildrar man ju ensamheten. Mm. Det är det ensamt och bli gammal. Ja. Det är en stor, stor ensamhet. Och ensamheten, det är nog den som jag tror att jag vill skildra på något sätt i det här. Och ibland tänker jag, men bryr det inte om att tänka ut vad det är för någonting. Utan låt bara bilderna strömma ut så här. Det är roligast. Ja, det är roligast. Men det är ändå underbart därför att du har ju alltid lyckats mitt i prick ta på något sätt det viktiga. Essensen av i liv ska jag säga, tycker jag, med dina manus och dina verk, det du har skildrat och skrivit och producerat. Och just detta som du kommer in på nu, ensamheten, det är ju verkligen ett stort, stort problem för många. Och just också för gamla människor. Ja. De är så ensamma. Mm. Och en människa som blir ensam, då blir man sjuk. Mm. Så då ska man gå och titta på Solveigs salong. Ja, och den ska vi göra på, vi ska ju ha en slags premiär eller vad det är på filmhuset. Mm, just det. Vilket datum var det, hörru? Den har vi redan haft på filmen. Men vad jag tänker är för Solveigs salong. För jag skulle vilja knyta an till det konceptet. Jag menar apropå ensamhet. Givetvis ska vi alla se filmen när den väl har varit på Göteborgs filmfestival. Ja, precis. Efter det, eller runt detta, så tycker jag att det vore lundvar, för du har ju berättat att du var på turné. Även om det är jobbigt.
Ja, men det var ju fan, ja, det har varit väldigt jobbigt. Vi har kört hårt alltså. Hur många ställen har du avverkat? Ja, jag kommer inte ihåg, men det är väl kanske nästan bortåt 25. 25? Ja, det tror jag. Åh, kära. Ja, visst förstår du. Det har varit ett väldigt randande. Fantastiskt. Och körande med två underbara värmländska skådespelerskor. Carina Ekman och Eva Mittapper. Och de är super. Och vi har haft så roligt. Det har varit jättekul alltså. Men ni måste ju komma neråt också. Ja, jag pratade oss. Lite som... Ja, absolut, det måste vi göra. Ja. Det vill de gärna också. Mm. Så att, Mälardalen? Ja, Mälardalen, ja. Absolut. Från Värmland och så tar vi Mälardalen och sen landar ni i Stockholm. Ja. Nej, men det har varit väldigt roligt att åka på mindre ställen ute på landsbygden. Och jag berättade just nyligen för dig... om att det var precis, det har varit fullsatt precis överallt. Och då åker man igenom de här, den svenska landsbygden, och man ser inte en människa. Så plötsligt kommer man fram där vi ska vara. Där är alla! Där är allihop! Massor. Och vid ett tillfälle så var det så att vi skulle precis börja, och då kommer en man som kommer cyklande på landsvägen så här. Och då kom till oss och vi sa det, när vi får nog vänta, för det är nog han som han vill nog vara med. Och då kommer han, och en man, ja, han kanske var i 70-80 års ålder, inte vet jag, cykla. Då berättade han att han hade cyklat 4 mil för att komma och se oss. Vilket betyg, Solveig. Han var syk. Men du, det är ju inte så underligt. Jag menar, du är folkkär och du är ju, ja. Det vet vi. Nej. Jo, kommer du ihåg när vi var i Småland för länge sedan? Ja, men du då, det var ju det de ville se. Nej. Det var visst. Nej, det var inte. Det var dig de ville se. Nej, det var oss båda. Ja, det var oss båda. Det var det, ja. Men framförallt Solveig, som du har ju funnits, jag menar, på ett helt annat sätt. På scen och på film och på tv. Jag menar, jag är ju en helt annan liga. Men ändå, det var så underbart att stå där, och jag minns så väl, jag var så nervös, därför att det var en kvinna som hade sagt så här, att hon ville boka oss och vi skulle komma dit, och du och jag sa ja, vi åker till Småland. Ja. Och så var det en biograf, och när vi kommer dit så tänkte jag så här, jösses, det var ingen liten biograf, det var säkert 300-350 platser. Ja. Och jag tänkte, ja, kommer det 100 så är det ju bra. Ja. Det kom alltså 300 drygt. Och där stod vi, och det var, alltså, och du, ja, som vanligt, då lärde jag mig, vet du vad jag lärde mig? Nej. Jag lärde mig att tala med magstöd. Ja, just vi pratade väldigt mycket om det. Ja, men visst, förstår du. Så det bra. Men det är så underbart, börjar man få publiken med sig med magstödet. Man får allt gratis. Om de börjar säga zzz, då börjar de skratta direkt. Ja, visst. Och då är det igång. Ja. Man behöver inte göra något med att säga zzz, använd magen. Sätt handen på magen. Ja. Och säger man då till folk så här, sätt handen på magen. Ja. Då börjar de skratta omedelbart. Ja, visst. Jag måste tänka, men gud, jag har en mage. Jag har en mage, ja. Precis. Och vet du att jag brukar köra med det här? Jag brukar berätta det ofta och säga att jo, Solveig Ternström har lärt mig att andas med magstöd. Och så säger jag, ni får ha mage. Ja, det har jag lärt mig av Solveig. Och det glömmer jag aldrig. Det var där i djupaste Småland som det här hände. Ja. Och det var ju så underbart. Jag minns det mycket väl. Vi hade väldigt roligt. Vi skrattade väldigt. Men det är jättebra att skratta. Ja, visst är det det. Och du, så skratta! Ja. Med magen. Ja. Du har en förmåga att, Solveig, att ta fram just det här underbara skrattet. Samtidigt som du fokuserar på det viktiga, apropå den ensamhet eller hjärta som tidigare. Ja. Och då tänker jag så här, jag vet ju att du hela tiden har idéer och visioner och drömmar. Så jag tänker, för jag har inte frågat dig på länge, vad är din nästa, alltså din nästa, ja, vision, dröm, projekt? Man får ju inte berätta, vet du, för mycket när man har en dröm. Det är klart att jag har det, och att jag håller ju alltid på. Ja, men jag vet ju aldrig vad det blir. Jo, men det vet ju inte. Men om vi talar drömmar så... Jag skriver och skriver och skriver. Men om vi talar drömmar, kan du väl berätta lite? Ja, kan du skaffa fram några miljoner åt mig så kan jag göra det. Ja, en film. Ja. En film? Ja. Okay. Och vad ska den handla om? Ja, det kan vi ju inte säga. Nej, det kan vi inte Nej, säga. Nej, för då tappar jag bort alltihopa. Ja, men då kanske jag är mitt uppe i det. Och man ska skaffa fram pengar. Så kanske man ska... Ja, nej, men det är inte så långt framskridet. Ett men litet jag skriver synopsis. Ja, det är klart att det kan bli ett litet synopsis. Mm. Men innan synopsis finns så skriver jag nog mycket mer än så. Jag tycker det är roligt. Jo, jag vet. Ja, jag tycker det. Men vi behöver dig. Vi behöver verkligen dig, Solveig. Men, så att,
du får komma hit lite oftare ner till våra trakter och Mälardalen och så. Jag menar, Värmland är underbart, men ja, alla är ju inte där. Nej, men Stockholm, det började här. Ja, det gjorde Alexandra, det började med dig, det började med salongen. Mm. Det började med den där guldspegeln. Mm. Det började med att vi träffades, att du, och inte minst så började det med dig som ville starta någonting för kvinnors hälsa. Ja. För då kom ju kvinnorna. Och sen var det ju bara att plocka för mig. Att de kunde komma till salong också. Så det är ju samarbete här. Jo, men självklart. Ja. Men vi behöver dig, det är det jag säger. Ja. Och nu har vi talat Almedalen, så då vet vi att du kommer till Almedalen. Ja, det är det är bra. Kan gå om ja, vi åker då. Tillsammans. Ja, om jag klart. Lever då. Det är klart du gör. Ja, jag måste ju leva. Det ska du göra. Ja. Vem vet, vi kanske kan visa filmen under Almedalen. Ja, det vore roligt. Mm. Och sen det är roligt. Alltså, filmen ska naturligtvis leva för sig. Den ska ju liksom kunna bara vara som den är. Mm. Det är naturligtvis min intention. Men samtidigt så är det ju som jag sa till dig. Det handlar ju om två äldre kvinnor. Ja. Mm. Och det är de som har liksom själva huvudrollen här. Mm. Mm. Och det handlar om ensamhet. Det handlar om, även om man nu... Det är ju ingen realistisk, utan det är ju en surrealistisk historia. Men en äldre människa, om man verkligen tränger in i en äldre människa, jag tror jag anar det själv, eftersom jag håller själv på att få en ålder, så anar jag att ju äldre man blir, desto mer surrealistisk blir man. Men det vågar man inte tala om. För då är folk så, man är rädd för att de ska tro att man är tokig. Jaså. Men är det inte så? Vi säger ju det att när vi blir äldre så blir vi ju då rika på erfarenheter och vi blir lite klokare. Ja. Och så vågar vi vara, säger vi ju alltid, både du och jag. Vi vågar ju vara nu mera av oss själva. Ja. Är det inte så? Men kanske helt enkelt, man kanske kan vara så fräck som man kan säga, våga vara lite dement. Ja, det var nytt. Det var nytt, det har vi nog inte sagt förut, nej. Ja, då vågar vara lite dement, okej? Okay? För då det. Kanske du kan våga vara lite och inte bara vara stöpt i samma form som alla andra. Våga vara lite, du kan ta ut den demensen. Det är ju det. Men vi behöver inte säga dement, vi kan säga våga vara lite galen kan man vi kan säga. Ja, men man skulle ju kunna börja och luckra upp det där ordet dement, för att folk är så rädda. Tänk om jag bara bli med dement, och tänk om jag bara bli. Men jo, folk det är ju så rädda. Stigma kring som till exempel på teatern så säger man, då är det finaste man kan säga, där har ju ordet fått en annan betydelse. Yes. Så säger man så här, var lite mer galen i din rolltolkning, säger man. Ja. Man kan ju säga, men var lite mer dement i din rolltolkning. Ja, vi får fundera lite med det. Samtidigt är jag med dig att jag tycker det är viktigt. Vi arbetar nu, det kan jag berätta för dig. Vi har ett väldigt givande samarbete med Psykiatriförbundet. Och det är just för att, du vet ju, största främsta anledningen som vi pratade om förra året i Almedalen, till dessa sjukskrivningar nu. Precis. Det är just utbrändhet, utmattning och stress. Ja. Och då är det ju psykiska problem. Ja, och det är ett väldigt stigma kring detta. Ja. Och det vill ju vi ju ta bort. Och det vill ju givetvis Psykiatriförbundet också. Det är jättebra. Ja. Men då kommer jag att tänka på att när jag var ute väldigt mycket och tittade på äldreboenden för några år sedan, innan jag då kom in i riksdagen och började ta upp det här med äldreprov, så hamnade jag på ett ställe där det var demensläkare. Mm. Och då fick jag träffa dem, det var ett helt sällskap. Jaha. Och då sa de någonting som jag tyckte var så intressant. De sa det, att det är väldigt många när de blir dementa så blir de konstnärliga. Mm-hmm. De kan göra fantastiska tavlor. De kan hitta på saker som de aldrig har vågat tidigare. Hjärnforskare säger med en gång att då är det den andra delen av hjärnan som tar över handen. Det kan hända. Och det måste ju vara så. Ja. Ja, eftersom vi vet höger och vänster hjärnhalva och så vidare. Att det är klart att inte för alla. Nej, för en del kan ju bli fullständigt vansinnigt. Ja. De blir ju arga och slåss förfärligt. Va? Mm. Men det, vad de sa var att det kan också bli precis så att man får en konstnärlighet som man inte har haft tidigare. Mm.
Och det tyckte jag var så roligt. Ja. För man vill ju alltid hitta de goda, ja, det positiva, det positiva, ja, i det, ja, hela. Just. För det är ju så sorgligt, ja, när människor vissnar. Ja, det är det. Vi pratade om här i förra programmet och förra programmet om att så viktigt det är att inte bara mata oss och låta oss matas av allt som spolar över oss och sköljer över oss med det som är jobbigt och svårt och förfärligt och katastrof och kris och krig och elände. Utan vi måste bejaka det positiva. Exakt. Och det är väl det du nu har sett. Ja, det är det jag är lite ute efter. Ja. Och det är sant. Och plus att ta bort detta stigma kring demens. För det är ju en psykisk åkomma, alltså ett problem. Ja, det är det. En del av psykiatrin. Och det är klart att det är viktigt det också. Det så att, jag håller med dig. Varför inte säga, man kan ju skoja. Man måste ju kunna skoja om allt. Absolut. Ja. Och att skoja om inte det man, var lite och inte mer... man skojar elakt. Nej, för det får det ju inte vara. Nej, men det är ju det. Väldigt många som använder det där. Håller du på att bli dement, va? Mm. Ja, men det är ju elakt. Ja, det är då är det meningen att vara elak. Så att, men om du säger var lite mer dement, då är det ju verkligen inte elakt, då är det ju bara galet. Men jag tycker att det du sa om teatern, jag tycker det är väldigt bra att uppmana oss att vara lite mer galna. Absolut. För det är klart att jag känner det ofta själv, att här går man omkring och är alldeles för ordentlig och allvarlig och strukturerad, försöker vara i alla fall, försöker vara. Och det blir ju lite tråkigt i längden. Jag menar både för omgivningen och dig själv. Och det är ju för att man tyngs ner av allt som är, alltså allt ansvar och allvar och så. Och det är ju många som har det så. På olika så sätt. Är det. Visst, så är det. För det är klart att livet är ju inte alltid så lätt. Mm, nej, verkligen inte. Men då kommer Solveig Ternström. Och då får vi skratta. Ja. Då tar du fram humor. Ja. Och det dråpliga också ofta i livet. Och det tycker jag är så fint. Men det är det som är också, jag menar, när man träffar andra människor. Att man kan få vara det tillsammans. För att ensamheten kan vara väldigt tuff. Mm. För det är inte så lätt att vara galen och allt det här. Man måste ju ha sällskap för att det ska kunna bli de här roliga situationerna. Och det är där kanske den stora problematiken är, att när de här gamla människorna som blir, får en demenssjukdom, de är i allmänhet väldigt ensamma. Mm. En ensamhet. Ja. Och då är det farligt. Mm. Men då hjälper du, det vet vi, allt som har med kultur att göra. Ja. Kultur är hälsobringande. Det är definitivt det är bättre än att ta piller. Mycket bättre. Ja. Så vi behöver mer kultur, Solveig. Ja. Så du behövs. Ja. Ja. Och så du flera... med. Så flera projekt. Mm. Ja. Men du, vi har på länge nu. Ja, det har vi. Mm. Det tycker jag är verkligen att ta ett antal. 19 år. 19 år, det är tack ska du ha. Ja, tack. Älskade Solveig. Men det ska bli mer. Det ska bli mer. Vi ger oss inte. Nej, som de sa, det kommer mera. Det är mycket kvar som de säger i Värmland. Ja, alltså det säger de i Värmland. Mer sagor, mer kultur och framförallt så ser vi fram emot att höra mer om och från dig, Solveig. Så vi får runda av. Skönt. Så lovar vi att snart så får ni se Solveigs film. Vad heter den? Ladies on the Road. Klart att det är Ladies on the Road, en road movie. Det är inte ja, det är en road movie. Ja, ja precis. Ja, vi får se vad som händer. Och så blir det Solveigs salong. Ja, det säger vi. Ja, det säger vi. Ja. Då så. Tack Solveig för att du kom. Och vi ses snart igen. Ja, det var roligt. Det var trevligt att sitta och prata. Och då var det allt från Alexandras hörna idag, kvinnor och hälsa. Men glöm inte hashtag Alexandras hörna och vi ses igen. Ta hand om varandra. Hej då!